En frisörsalong i Klippan utsattes på måndagskvällen för ett brandattentat. Räddningstjänst från både Klippan och Ljungbyhed larmades och när de kom fram till platsen var lokalen fylld av svart brandrök. Polisen kunde snabbt konstatera att någon eller några krossat en fönsterruta till salongen och rubricerar nu ärendet som mordbrand. Enligt polisen har vittnen också lämnat uppgifter om tre personer som ska ha sett springa från området i samband med branden. Men på tisdagsmorgonen hade fortfarande ingen kunnat gripas.